idag har jag tänkt att göra en liten rumtour. Vi börjar med det här. Sen när man kommer hit så har jag min lilla spelhörna, min gitarr och musikhörna och min keyboard. Sen har jag min garderobskant med lite rum på och lite tavla. Sen när man går hit så ser man en garderob här. Sen så har jag också något här. Och sen har jag det smycken här som man kommer ut som ett fönster ut. Sen så har jag en clementinväxt där. Lampa här. Så är det även 2 stycken sådana här va? Jag som vill ha en styrtag och den där är sen kommer hit så har jag ett skrivbord. Nu är det lite stökigt men i alla fall sen är det en skrivbordsstol som jag kan små på. Sen så har jag min säng här. Julgran här som vi ska ta snart. Den har lite viskigt också. Jag fick ju ha det ut här. Så jag har den här ut. Och sen har jag en matta här. Jag vill ha en liten skåp och lite hylla. Mitt rum ser ut så här. Den här ser ut så här. Hoppas ni gillar den här videon så ses vi nästa. Hejdå!